Välkomna tillbaka till Råsunda och superderbyt som det kallas mellan AIK och Djurgården. Och titta på vilka tifos som de bägge lagen bjuder på. AIKs tifo, Time for Heroes. Och Djurgårdens tifos, som väl innebär en del pengar i böter för klubbarna eftersom man inte får använda pyroteknik om man inte har fått specialtillstånd för det. Ja, det är ju så. Det är ju synd att man inte kan fixa någon sorts säkra sådana där, för att det är ju ganska vackert att titta på. Jag vet inte om man får säga det sen, men det är ju faktiskt så. Och det är ju en mäktig upplevelse det här, Marcus. Saknar du de här derbyna? Du har ju varit med när Djurgården och AIK har spelat det på gången. Ja, det gör man. Det här är ju fantastiskt och i svensk klubbfotboll och spela såna här matcher, det är helt otroligt. Det är det man vill spela varje vecka, om man säger. Ja, det är internationell prägel på de här bägge tifona och på publikinramningen. Ja, det här är riktigt fantastiskt. Det är lätt att ta till över många gånger, men det här är riktigt fint. Och i och med att man vet att det betyder så mycket också, det är inte bara vilket derby som helst, utan det kan vara det laget som tar kommandot, i alla fall utav de här två, för att utmana om guldet då. Ja, det har ju talats om att det här derbyt är det kanske allra största derby som någonsin har spelat med de här bägge lagen när det gäller betydelsen i allsvenskan. Ja, den historiska kunskapen har jag inte just nu framför mig, men det är inte omöjligt alltså, för det är väldigt speciellt och i alla fall på väldigt, väldigt lång tid, för att, i och med att den svenska fotbollen har utvecklats rent publikmässigt och det här är bra tryck, det här ser man verkligen fram emot. Då hör vi slutet av AIK-sången här. Ja, det är som Gunde Svan säger, man får ståpäls i de här lägena. En fantastisk upplevelse att bara vara med om preludierna inför matchen. En publikfest alltså. Frågan är, kan det bli en fotbollsfest också? Jag hoppas verkligen det. Man kan aldrig vara helt säker. För det som jag var inne på några gånger, hur är nervositeten kontra den här, vad ska jag säga, triggern i aggressiviteten. Det kan, det laget som hamnar lite på fel sida, så kan det bli ett litet antiklimax. Men jag tror det kommer bli jättebra. Björn Oldén tar hand om tränarintervjuerna. Så är det, och Sigge Jonsson är oss alltså här. Och Sigge, hur är det här egentligen att stå här nere nu? Hur är det att stå här nere nu? Ja, det är jättespännande. Det är en ära att få att delta i den här matchen. Vi ser fram emot matchen. Hur viktig är den? Ja, den kommer inte att avgöra allsvenskan. Det är klart. Men viktig är matchen. AIK med Obolo och Valdemar in nya sen senast ni mötte. Hur ska ni ta hand om dem? Ja, vi har ju förberett på ett väldigt bra sätt. Vi har ju bestämt oss att det är vi som ska skapa oro för dem. Hur aggressiva kommer vi att se Djurgården ikväll då? Ja, vi vill ju framåt och göra mål. Så vi kommer att få folk framåt och hoppas att det lyckas. Tack. Det låter som att de kommer vara relativt offensiva i Djurgården. Vi har Rickard Norling med oss från AIK. Hur känns stämningen här, tycker du? Ja, det kan inte bli bättre. Hur ska ni bjuda tillbaks då? Ja, det enda vi kan göra är att vinna. Två formstarka gäng. Vad har vi egentligen för matchbild att vänta oss då, tror du? Ja, jag hoppas att det inte bara är aggressivitet som fäller avgörande en sån här match, utan att det är också... Det är lag som är skickligast. Att det till slut fäller avgörandet. Tack. Så ser det ut, bilden av svensk fotboll när vi laddar för derbyunderhållning från Råsunda. Djurgårdens lagkapten till vänster är Marcus Johannesson. Och AIKs till höger är Daniel Tjärnström. Martin Hansson från Holmsjö är huvuddomare i matchen. Utsålt alltså, sen, helt utsålt sen två veckor tillbaka ungefär. Och matchen har väl snackats upp, i alla fall här i 08-området. Duktigt tungt de senaste dagarna. Martin Hansson som är huvuddomare i matchen. Han har inte dömt ett Stockholmsderby sedan början på 2000-talet. Men bryter en era nästintill utav Peter Fröjdfält och Martin Ingvarsson när det gäller huvuddomarskapet. Två
två huvudpersoner för AIK, Lukas Valdemarin och Ivan Obolo, som ju anslöt till laget i somras och som har fått en argentinsk dimension av anfallsstyrka. Där är Valdemarin. Vi har haft en höstdag i Stockholm och Solna idag som har varit suverän med temperaturer på uppemot 20 grader. Men en ganska tydlig vind under eftermiddagen och kvällen som möjligtvis kan besvära en aning. Men det är goda förutsättningar i alla fall vädermässigt för allsvensk fotboll. Ja, vädermässigt och när det handlar om inramning så är det en fantastisk ljudkuliss och det var vackra tifon. Så som spelare så när det gäller just anspänningen som man har pratat om lite grann i studion och sådär, så behöver man egentligen inte trycka igång kroppen förrän man kommer ut till uppvärmning, något i den stilen, och vissa spelare kan ta det så lugnt så att de sparar och lägga på den här sista adrenalinkicken som man kan ge kroppen till dess att man går ut och möter den här enormt fina omgivningen. Novakovic och Rickard Norling i en aning avvaktan. Det väntades ett visst bananregn från AIK-klacken före matchen, men det har i princip uteblivit och vi kan nog starta inom kort. Där är Sigge Jonsson som fyller år förresten 41 om några dagar och lagar en tidig födelsedagspresent i den här derbymatchen. Jag sa tidigare att jag tycker att AIK har sin trygghet i sin spelidé och sitt skickliga passningsspel. Det är det de kan falla tillbaka på och det är enormt värdefullt när Djurgården mer har sin styrka och trygghet i gruppen och attityden. Och då menar jag, om det här blir en match som handlar mycket om attityd, så håller jag Djurgården som det lag som kan dra nytta av det. Men blir det en spelande derby, vilket vi hoppas på, så tror jag att AIK är lite vassare om man har tittat på det spel som de har presterat säsongen igenom. Gulsvart avspark för AIK som alltså anfaller till vänster i bild. Så är det ändå igång den matchen som har orsakat så mycket samtal idag på arbetsplatser och skolor och fik. Och en hel del ångest också, kan jag tro. Handsvett och magknip för en match mellan de här två tvillingklubbarna från 1891. AIK från februari och Djurgården från mars 1891. Och det finns de som har gått på derbyn i 50 år men som inte kan påminna sig att matchen har haft sån avgörande betydelse för var ett allsvenskt fotbollsguld kan hamna. Ja, det gör ju den här extra intressant och som spelare är det viktigt, och det jag pratade om innan lite grann, det här med anspänningen, just att inte gå och tänka för mycket match och spela upp bilder om och om igen. För då kan man ha bränt en del av den energi som man kommer att behöva i benen, i fötterna och just nu. Tjernström för AIK, där är Obolo och där borta första möjligheten för Monsalvo. Trevligt för Monsalvo att presentera sig. Relativt färsk i AIK-tröjan och egentligen inte en typisk yttermittfältare. Vi kommer inte se honom springa och dribbla bort John Tower så mycket, men vi kommer få se ett fint passningsspel och en riktigt god högerfot som kan ge Obolo bollar att arbeta med. Adembo Torais första bolltouch. John Tower, den långhårige tysken. Där är Kari Stevenson för AIK. Och så Daniel Örlund som fick problem där. Det är inte beroende på att det regnar på något sätt, men man drog igång vattenspridarna här för att ge planen lite väta just före matchstart. Dahlberg attackerar AIKs Nils-Erik Johansson. Obolo Koiva står mot honom. Och så Jan Tauer igen mot Monsalvo. Med Obola in i AIKs trupp så fick AIK en dimension till. Tidigare såg vi dem rulla. Men med Obola så går det även att lägga längre alternativ, för han är fantastiskt fin och tar emot bollarna. Lite grann Henke Larsson över honom i den biten. Oerhört kvalitet i de tillbakaspel och beslut han fattar. Djurgården sätter press som ni ser. Dahlberg jagar Nils-Erik Johansson igen. Lance Davids mot Tjernström för AIK. Marcus Johannesson är före Lukas Valdemarin.
Tjernström med det snabba kastet. Så det är en ny kamp mellan Johannesson i Djurgården och Valdemar in. Som vinner ett inkast för Patrik Karlsson. Juli Johnson visar att det är halt. Och André Komarts får ge sin kamp. Stötte annars på lite grann spelare innan som hade visat upp nya dobbar som var inhämtade från England. Finns nämligen inte i Sverige, som gör att man just ska få lite granna bättre fäste. Och se om det är någonting sånt som kan... Det är några som inte har skaffat dem i alla fall. Nej, jag vet att det var de blårandiga. Den gruppen som... Niklas Karlsson får problem. Bra jobbat av Mikael Dahlberg för Djurgården, och det är matchens första hörna. Det är Djurgården som har de bättre dobbarna då. Jag vill se om de är bättre eller inte. Fjärde minuten. Niklas Karlsson där alltså attackerad av Dahlberg och Daniel Sjölund. Hörnslagare för Djurgården. Det är viktigt att Dahlberg sätter den pressen, för annars så hade Niklas Karlsson mycket väl kunnat passera den till annat än hörna som nu är fallet. Titta så utomordentligt farligt det blir när Dahlberg med kraft kommer. Jättefint av vägd hörna från Sjölunds sida. Dahlberg inte den första löpningen. Först kommer Johannesson. Nästan för bra träff på den nicken från Dahlbergs sida. Första närkampen i matchen mellan AIK och Stuli Johnson, och där Mattias Jonsson som får en tillsägelse. Jonsson i fokus. Det blir utvisad i ett tidigt derby för något år sedan. Och en fantastiskt fin inställning på den spelaren. Och en som i många, på många fall går före i Djurgården. Och det gäller även att visa att i derbyn så får man trycka till sina motståndare. Nära att Djurgården lyckas nå bollen ifrån AIK-försvaret där också. Nu lite mer lugn och ro för Nils-Erik Johansson. Möter Enrico. Och finner då Pablo Monsalvo som har Mattias Jonsson emot sig. Johan Arning. Ingen vidare rensning. Monsalvo. Och då är Johannesson ganska oattackerad där inne. Och spelarna far som bor i underlaget kraftigt blött. Enrico utan någon vidare riktning. Via Stevenson här nu för Niklas Karlsson attackerar Mikael Dahlberg. Johannesson resolut. Savander lika så för AIK då. Men där går till inkast. Notera gärna den avbytare ni ser längst ner där, 27, Felix Magro. Som alltså är tillbaka igen i Djurgården efter en tid i schweiziska ligan med Lugano. Kan vara en överraskning att se honom kanske, det är första gången den här säsongen då. Han finns med i truppen. 6 minuter. Och 0-0 och inte en enda riktig närkamp mer än den som var mellan Mattias Jonsson och Dolly Johnson för någon minut sedan. Annars var det ganska lugnt. Ja, som vi är vana när vi har sett Djurgården och AIK den här säsongen. Djurgården tycker om att samla sitt försvar ganska långt ner och försöka ställa om snabbt på sina motståndare. AIK tycker om att kontrollera, äga och föra matchen. Och det är väl vad första 6,5 minuten har visat också. Väntar vi på att få se Djurgården sätta press igen på AIK. Dolly Johnson här för Patrik Karlsson. Möter Enrico. Dahlberg avvaktar. Dolly Johnson väljer Niklas Karlsson som får emot sig. Ingen egentligen. Dahlberg avvaktar. Ska sätta press nu. Dolly Johnson får problem. Enrico kommer och stressar. Nils-Erik Johansson. Patrik Karlsson. Jagad av Sjölund. Och den långa bollen är från Lance Davis. Det är Mikael Dahlberg då i kampen mot Niklas Karlsson. Ja, vi ser varje gång Djurgården, även lite grann högre upp, får lite granna grepp i sin press. Det vill säga att man märker en AIK-spelare som håller på att tappa bollen lite grann för långt ifrån sig. Då är man snabbt uppe och flyttar fram övriga laget. Så man liksom ligger och inväntar situationerna när AIK-spelarna ska bli lite stressade. Och så kommer en kompaktare press in direkt. Risigt spelat av Djurgården. Jan Tauer kunde inte göra någonting åt den passningen som kom från André Komarts.
Carey Stevenson. Och Dooley Johnson, snabb passningsspel av AIK. Möjligtvis snabb omställning, kontring alltså Djurgården. Enrico jagar av Tjernström. Johan Arning och på match. Högerbacken heter Lance Davids. Det är en lång boll för Dahlberg som är offside. Det är vinkat och nu också blåst. Alla vinkade där ett tag faktiskt. Men den som stod för offside-vinkningen, det var Svalets Fredrik Nilsson. Jag menar just att Mikael Dahlberg kommer från offside. Och när han tar emot bollen är han inte offside. Men då är vinkningen och den assisterande domaren helt korrekt. Två match på gult kort direkt utav domaren för vad Martin Hansson anser är farligt spel i den situationen. Matchens första varning. Och då är André K-match avstängd i Djurgårdens nästa match mot Örebro. En markering från Martin Hanssons sida, men jag tycker den är rätt tuff. Det är inte med sulan han går in och vinner bollen utan han petar undan den med tårna. Och därför så tycker jag inte det ska vara ett gult kort. Men Martin Hansson har gjort sin markering. Förstår Komars reaktion i den situationen. Obolo är farlig där och Tjernström får möjligheten och AIK får sin första hörna. Och Lance Davis stupar på något lustigt sätt. Viktig var hans block i varje fall. Tjernström i avslutet. Över 300 allsvenska matcher har Daniel Tjernström på sitt konto. Och är den mest rutinerade av alla spelarna när det gäller den statistiken. Monsalvo framför AIK-klacken. Dooley Johnson. Matchens bästa målchans. Här kan man ifrågasätta lite grann hur Djurgården väljer att ställa upp Komac som står utanför straffområdet och ansvarar just för skytten. Komac hamnar bara vid en av spelarna och ger Dooley Johnson massa plats. Viktigt att Mattias Jonsson tror jag det är som kommer ut och försöker sätta press på Dooley Johnson. Men Komac placering bör vara mellan de två spelarna som står utanför beredda att skjuta för AIKs del. Och två meter på Adembo Toray hade nog ganska god kontroll i den där situationen. Men det första skottet lossat mot mål i alla fall. Oremo i måltagen. Enrico förlorade den närkanten mot Patrik Karlsson. Valdemarin mot Lance David, så det är en ny frispark för AIK. Ja, det är nytt kort från Martin Hansson. Var väldigt att han var pigg på varningen. Ja, jag hade gärna sett att han hade valt med sitt första kort i den här duellen. För Lance Davis är sen in. Det är inte en våldsam tackling, men det är en tackling utan att ha chans att spela på bollen. Och det är Ivan Obolo som vinner nickduellen och sätter ner den till Valdemarin. Två varningar i inledningen av matchen på Djurgården. Davids är inte avstängd nästa gång. Det här är Pablo Monsalvo för AIK. Och ska han skjuta så har han en tuff uppgift framför sig. Domaren in i straffområdet tvingar Monsalvo att vänta för han vill tala spelarna till rätta. Klart för frispark. Carey Stevenson, Monsalvo. Attackerar Enrico och inkast till AIK efter en helt misslyckad frispark. Monsalvo. Tjernström och Patrik Karlsson. Enrico går in där. Kampen fortsätter dessa två emellan. Enrico vinner bollen. Karlsson tar tillbaka den. K-match ansluter. Patrik Karlsson mot tre Djurgårdar. Han får en hörna med sig. Ja, det är någonting som AIK-publiken gillar. Patrik Karlsson krigade sig till en hörna i en situation som såg som ut som ett hopplöst garnnystan och flera gånger reda ut, men Enricos ben fick inte med sig bollen, men det fick Patrik Karlsson. Förra hörnan för AIK slutade med Dooley Johnsons skott över. Här kommer AIKs andra hörna i matchen. AIK flyttar upp fantastiskt mycket folk. Man har ingen upp vid mittlinjen.
Precis likadant som förra gången. Djurgårdarna stressar. Det är Dahlberg mot Patrik Karlsson som väljer det där alternativet. Och då får målvakten Örlund tjonga bort bollen. Lukas Valdemarin och Obolo samarbetar. Jan Tauer emellan. Det är lätt knuffar när han ska slå undan bollen. Men det blir ändå frispark för AIK. Nej, förlåt, inkast för AIK. Viktigt av Jan Tauer att komma och täcka in bakom sin mittback i den situationen. Djurgårdens boll. Vi såg föregående hörnan att Djurgården kommer ner med samtliga 11 spelare runt eget straffområde. Och då är det ganska ofta så att motståndarna ändå väljer att stå kvar med en eller två upp vid mittplanen. AIK egentligen alla sina spelare runt offensiva straffområdet. Sån här som Patrik Karlsson som är 10 meter bak. Det är ett pickt offensivt sätt att använda sig av hörnorna. Enrico snor bollen framför Tjernström. Har med sig Sjölund lite till vänster men är upphunnen. Avklädd bollen. Ny situation där Arning har fällt Obolo. Det kan vara ett nytt kort på gång. Marcus Johannesson. Där kommer ett kort på Johan Arning. 3 Djurgårdsvarningar på 14 minuter. Ja, vi sa det när första kortet kom som enligt mig inte var ett gult kort, så sätter man ju nivån. Det är på K-match, relativt, ja. Ja, det är på K-match. Så lägger man ju nivån relativt lågt. Och mot den bakgrunden så kan det bli en hel del kort utdelade den här kvällen. Det där tycker jag var rätt så tufft på Arning. Hansson snittar nästan 5 varningar per match. Så en bit bort i dess. Han är den allsvenska fotbollsdomaren som visat ut näst flest spelare den här säsongen också. Djurgården får möjligheten här. Det är Enrico vid bollen. Det är K-match Dahlberg in i straffområdet. Passningen från Enrico fastnar ju där på Patrik Karlsson. Tjernström har en bit till Lance Davids. Dooley Johnson, 3 djurgårdare mot honom omedelbart. Dahlberg vinner bollen. Dooley Johnson får tillbaka den en stund i alla fall. Enrico istället, K-match. Ja, som sagt, när Djurgården får grepp och lite granna grepp om sin press så är det helt plötsligt både 2 spelare där och 3 spelare som senast när Dahlberg vann bollen. Djurgården väljer om hans i den där situationen. Men spelet går ju vidare. Djurgården har vunnit bollen och det är Mattias Jonsson framför sina hoppande supportrar på den södra sektionen. I höger bildkant där, hur Djurgården håller igång. Här kan de ha själv till att göra det också. Från Mattias Jonssons ansikte går bollen till Enrico. En möjlighet till för Enrico. Dahlberg, kraftfull i luften. Återigen en rätt hög press av Djurgården och det är Micke Dahlberg som sätter igång den pressen. Väljer att styra ut spelet på en kant och i det här fallet var det Patrik Karlsson som överrumplades och slog ett rätt så galet pass, sidledspass in som Djurgården kunde bryta. Viktig avvägning. Och matchen kliver upp i kvalitet. Daniel Sjölund med omgivna mängder med AIK. 2 målskytt senast, Karlssons fot emellan. Örlund vågar inte ta upp den där med händerna. Och Johannesson attackerar kraftfullt Valdemarin i ryggen. Nu är det ingen varning då. Ja, Johannesson litade helt enkelt på Valdemarins bedömning om vart bollen skulle kunna hamna någonstans. Och valde att springa för att hoppa upp i ryggen på honom. Men när han kom fram så visade det sig att Valdemarin var ju inte alls där bollen var. Ja, Johan Arning bröt men tillfälligt. Mest bollinnehav för AIK på inledningen av matchen. Erlands Davids. André K-match. Tänker sig den där för Mattias Jonsson. Den tycks försvinna i vätan. Men Jonsson hinner upp den mot Tamandi. Dahlberg med i straffområdet. Bollen söker sig mot honom också. Niklas Karlsson är före och så faller Dahlberg mot Nils-Erik Johansson bakom ryggen på Karlsson. Utan åka. Tower. Så Mattias Jonsson med mängden med yta helt plötsligt. Arning, ska han försöka skjuta möjligen?
chanspark för Nörlund. Och så är det Valdemar in i ryggen på Marcus Johannesson. Då var det kvitterat i närkamper och knuffar i ryggen. Sigge Jonsson och Djurgårdsledningen tycker att det är dags för Hansson att börja dela ut kort för även de svartklädda. Det är ganska lätt hänt att Hansson får det på sig när han började med tre gula på Djurgården på 14 minuter. Sigges kroppsspråk talar för 25. Stängt för AIK i mitten första gången. Försöker man hos Obolo istället. Får aning emot sig. Långt ute till höger finns Valdemar in. Mot Jan Tauer. Obolo och Tjärnström ändå AIK i straffområdet. Den sistnämnde där borta. Höll den bollen vid liv. Jimmy Tamandi. För Tjärnström igen. Tuff kamp med Lance David som Djurgården vinner. Men så är det dåligt passningsspel. Där borta är Lukas Valdemar in. Var det padden mot Torajum inte först? Bra ingripande från Djurgårdens målvakt. Istället för att vänta att bollen ska komma till honom så skär han den och tar den fortast möjligt. Och det hade behövts, för annars hade den gått till fötterna på Valdemar in. Det är problem för AIK-försvaret när Daniel Sjölund var så intensiv. Då stressade Örlund att göra ett inkast nere hos Rickard Norling för Djurgårdens Lance David. John Tauer kommer med väldigt fart. Vinner närduellen med Monsalvo. Och Dahlberg och stressar Karlsson igen. AIK i eget försvarsområde. Pressat men löser situationen. Tony Koivas och Lukas Valdemarin ska göra upp om den där bollen är det tänkt. Ja, det är viktigt att Martin Hansson emellanåt hinner titta på de här duellerna innan bollen kommer dit. För Valdemarin är rätt så smart och söker upp kroppen på Koivas och tacklar undan honom när bollen är så att säga på väg in i deras zon. Och så kan han lättare komma åt dem eftersom Koivas håller på och famlar efter balansen. Mittfältskampen vinns av Monsalvo som får frisparken med sig mot Mattias Jonsson. Karlsson precis framför Enrico. Obolos panna, Mattias Jonsson för Djurgården. Så är en knepig situation för Jan Tauer. Ove Johnson med aning i ryggen, de två mittfältarna. Och Kari Stevenson väljer det där. Det är Djurgården väljer att spela från start här. Jonsson som är en ytterforward och Enrico som en annan. Jonsson till vänster trots att han är högerfotad. Enrico till höger trots att han är vänsterfotad. Och jag tycker Enrico inlett matchen lite så här trevande och släppt ifrån sig bollar. Och känner, ser ut som att han inte känner sig riktigt bekväm på den här andra kanten. En tanke kan ju vara att det finns en idé om att Djurgården genom att använda så att säga felaktiga då yttrar kan få dem att gå in i banan och så öppna upp ytor för ytterbackarna, men det är ändå ingenting som har fungerat och Enrico trevar förtvivlat efter sig själv. Ludo Johnson trevar efter en yta. Monsalvo, Tony Koivasto enkelt undan och Djurgården kanske till och med kan kontra, men då får Dahlberg vara sjukt snabb. Och där Kari Stevenson. Inordnat spel. Dahlberg stressar med Nils-Erik Johansson. Det har han gjort förut. Örlund och Nils-Erik Johansson samarbetar. Halva den första halvleken spelad. 0-0 i mål. Tre varningar i matchen för Djurgården. Och 2-1 i hörnet för AIK. Men
Målchanserna är inte så många. Och inramningen i Stockholmsderbyt, femstjärnigt. Örlund. Patrik Karlsson. Tomas läser den situationen. Enrico har med sig Sjölund som ett kort alternativ. Dahlberg lite längre bort. Ja, men det är återigen en situation där han egentligen hade varit på vänsterkanten, hade det känts naturligt för honom att, så att säga, ta en yta. Här driver han automatiskt in i planen och därmed korkar igen lite grann för sig själv. Varför går de inte på respektive? Varför byter de inte kanten? Nej, jag tror just att det kan finnas en tanke om att de genom att driva in i planen då ska öppna upp ytan och få sina ytterbackar och på så sätt skapa fina 2-mot-1 situationer på kanterna. Men som sagt, än har inte det firat triumfen. Tony Koivas står mot Dahlberg. Ni ser Kivansson före och AIK vänder. Monsalvo, Koivas står en bit tillbaka nu. Lance Davids får syssla med defensiva arbetet mot Obolo som kommer före. Ivan Obolo för AIK, men Davids vinner tillbaka situationen. Inspark. Ja, nu har Davids tur. Det var en duell tidigare där han också hamnade lite fel. Där han går lite grann blind in i situationen som en offensiv spelare gör. Alltså, titta boll. Och så ser han så har han inte riktigt koll på vart spelaren är. Här chansar han och istället för att bara vara på rätt sida om Obolo. För Obolo gör inga mål därifrån. Se till att vara 2 meter på rätt sida. När Obolo tar emot den, försöker bryta den. Så tänker David som den mittfältare han egentligen är. Inga problem för Padembo Turay. Skottet därifrån, ja, Ivan Obolo. Jösses, vilken lång spark från Turay. Det är nästan ett avslut. Måste ha fångats av, visserligen sparkar han ut långt, men måste ha fångats av någon undanvind. Dahlberg springer mycket nu. Jagar den här gången Patrik Karlsson. Ja, Dahlberg gör ett fantastiskt jobb i inledningen av Djurgårdens försvarsspel. Det kommer ju kosta kraft av honom också, som kanske gör att han inte har samma energi i offensiven. Lukas Valdemar in för AIK. Det här är ett jättebra läge. Returen Daniel Tjernström. Padembo Turay gånger 2 hörna AIK. Valdemar in har läge ett par gånger om. Det är Johannesson, tror jag, som inte riktigt vet om han ska våga gå på. Padembo Turay 2 gånger om med räddningar. Den första glatt stött, svårt att ta den. Säkra försyren av tiden. Klokt beslut på Padembo. Tjernström i hörnan. Aj, där landar Micke Dahlberg alldeles på nacken. Han är uppe igen, han kör. Ingenting stoppar honom idag. Tjernström förbi Mattias Jonsson. För Jimmy Tamandi, trångt i straffområdet och Djurgårdens boll. Även om AIK-publiken tycker annorlunda. Passningar på ett tillslag, bortpassningsspel av AIK. Och de vinner till slut lite lugn och ro i alla fall på den egna planhalvan. Dahlberg har en bit fram den här gången för att stressa Nils-Erik Johansson. Istället är det Enrico som ska stöta en aning kanske. Men Karlsson och nu Kari Stevenson får spela upp i lugn och ro. Lance Davids. Aning. Och bollen var krånglig för den hade en kraftfull skruv. Willie Johnson. Jimmy Tamandi med inspelet. Tjernström är långt där borta. Davids emellan för nästa hörna AIK som är lagets fjärde. Viktigt att Jimmy Tamandi och ytterbackarna i AIK också följer med upp i det offensiva spelet. Det var han som gav det extra alternativet för Willie Johnson och därmed situationen som gav i hörnan. Som Monsalvo ska slå. Ska man få ordning på den här högerfoten som ska vara så fin. Padembo Turay kunde nästan ha fångat den där men väljer ett säkrare alternativ. Monsalvo igen och Tjernström. Kan Djurgården lyfta upp laget då från eget straffområde. Dahlberg upp och vinner den höjdduellen. Komarts på språng.
Willie Johnson, Örlund och nu Tamandi. Örebro har alltså viktiga poäng i bottenstriden och Hammarby har gjort 2-1. Sebastian Egorens andra mål på straffspark kom det förresten. Och det är ju ingen vidare för Elfsborg. Rullar för Bayern. Och de andra lagen i guldstriden. Det här är två av dem på Råsunda. Jan Towers. Djurgården leder ju serien inför matcherna idag. Tower fyller på mot Tamandi. Tycktes komma på mellanhand där. Och fick på något sätt en maxutdelning när han lyckades stoppa anfallsförsöket från AIK till ett inkast. En eventuell Elfsborgs förlust öppnar ju vägen för en eventuell segrare här ikväll i Stockholms derbyt och eventuellt för IFK Göteborg imorgon i Göteborgs derbyt mot Gais. Här har vi 0-0 och inte så mycket målchanser. Men en god kamp. Djurgårdens boll. Kraftigt bollinnehav för AIK. I inledningen. Det har gett 4-1 i hörnstatistiken och tre varnade Djurgårdsspelare. Ingen varning till AIK. Och en dubbelräddning från Padembo Turay på hyfsad avslut från Lukas Valdemarin och från Daniel Tjernström. Djurgården har haft en nick utanför Mikael Dahlberg. Från Nils-Erik Johansson till Niklas Karlsson. Den där passningen var dålig. Och Enrico föll, vilket var tur för AIK i den situationen. Otur för Enrico och Djurgården. Djurgården fortsätter att sätta press, störa AIK. Det var svårt att hitta några vägar förbi de attackerande blåränderna. Här kommer Dudy Johnson. Och där är Obolo. Ja, det var en mindre klok beslut från Obolo som ger en riktigt fin omställningsläge för... Daniel Sjölund har gjort mål i derbyn förut därifrån. Nästan precis därifrån när han vände första derbyt, vår derbyt mellan de här två klubbarna med sitt 1-1 och 2-1 mål. Ja, identiskt läge. Ja, då var det bättre kvalitet på avslutet. Och... egentligen ett fint AIK-anfall som var i uppbyggnad, men där Obolo inte riktigt var så noggrann i sin värdering. Han försökte klacka fram den istället för att sätta den snett tillbaka där han hade spelare som gav honom understöd och hade kunnat spela vidare anfallet därifrån. Gary Stevenson, Monsalvo samarbetar för AIK. Djurgården sjunker ner på egen planhalva nu. Valdemarin och Monsalvo där inne i Obolo, det är farligt. När bollen går förbi Marcus Johannesson men också förbi Ivan Obolo, då blir det ju Padembo Turays boll av alltihopa. Jag tycker AIK spelar ett spel som är lite mer kreativt och vårdar bollen. För all det Djurgården håller på och sätter press i omgångar, men de löser upp det där ganska så bra ändå tycker jag AIK mittfältet. Där Dulli Johnson naturligtvis är navet, men Dulli Johnson och Carey Stevenson turas om och var de som kommer ner och hämtar boll. Och jag tror att eftersom matchen lider så kommer AIK lättare och lättare att hitta vägar ur pressen. För att Djurgården ska orka pumpa på med det här försvarsspelet över stora delar av planen, det tror jag inte över 90 minuter. Får de byta när de har sprungit sig trötta där framme? Ja, eller så behöver de utdelning i form av mål på en kontring så att man kan nöja sig med att ligga kvar och försvara sig resterande. Martin Hansson har signalerat för en offside och AIK ska ha frispark. Det var Mikael Dahlberg som var offside. Där har vi en klok värdering. Av Obolo som får tillbaka bollen av Tjernström. Men Johan Arning vinner närkampen och Djurgården kommer här. Sjölund stoppas av Nils-Erik Johansson. Försöker Djurgården Arning. Men Karlssons panna är där och det är boll för Örlund. Och Sjölund har en nyckelroll för Djurgården, vi var inne på det innan match, men just att vara den som kan ligga lite grann längre fram och dels ge understöd åt Dahlberg om man spelar snabbt upp till Dahlberg så att inte han är helt isolerad, men också hamna bakom Dooley och Carey som inte tycker om någon av dem och egentligen ligga för långt tillbaka i planen i försvarsspelet. Sjölund söker ytan, men emellanåt hamnar han för djupt ner så att han måste så att säga löpa sig till den positionen. Jag tycker han ska ha råd att vila i den positionen.
var han inte nöjd med Patrik Karlsson. Namnen Niklas där. Som inte funnit kontrakt med AIK. Men när Daniel Arnefjord är avstängd blir det naturliga mittbacksalternativet. Jonsson. Sjölund är där framme. Jonsson kastar sig in med pannan i en tuff situation. Han blir liggande också efter det. Marcus Jonsson, Mattias Jonsson förlåt samtidigt som AIK kontra. Huvudskadad och bör Martin Hansson avbryta. Jonsson ligger kvar. AIK spelar vidare. Padembo Turay. Nu bör domarna samtala och det slutar med att Djurgården rullar bollen över sidlinjen. Och då kan vi se efter hur det är med Mattias Jonsson i den där situationen. Det ser inte bra ut det där. Han tog sig först åt huvudet till i varje fall. Han gick in med pannan. Jag tror att det var mot Olle Johnson. Ja, men det träffade ju inte va? Nej, det är något som nej, är det är benet. Det är benet. Ja, då är det inte huvudskada. Men han får en spark kanske på hälen där utav Olle Johnson i den där närkampen. Kan det ha varit det? Hon tar i alla fall Mattias Jonsson när Djurgårdens medicinska team tar hand om honom. Den så viktiga Djurgårdsspelaren Mattias Jonsson. Fyra mål har han gjort. Han var med 12 matcher den här säsongen. Det här är den 22. Har haft problem med skador. Och det där ser inte så spänstigt ut. Ni vet ju att vi har Björn Oldén där nere som snabbt kan få ett besked om hur det ser ut. Men det är möjligt att det var en snabb smärta att Dolly Johnsons sula kanske träffade över hälen eller någonting när de kolliderade i närkampen. Ja, samtidigt som vi konstaterar att Mattias Jonsson bankar av med förhoppningsvis möjlighet att komma in igen så värmer Jones Kusiasare och Quirinho upp för Djurgårdarna. Dolly Johnson som i den situationen visar att han fullständigt strålar av självförtroende. Han var väldigt duktig i UEFA-cupmötet med israelerna och tycker även här att han strålar ett lugn och självförtroende som få andra på den här planen. Johnson är med igen. Även om vi sett piggare 33-åringar på en allsvensk gräsmatta. Mikael Dahlberg med sig Sjölund i mycket bra läge, skjuter själv. Det skulle du kanske, Mikael, ha sparat på och istället rullat vänster på Sjölund som hade ett kanonläge där ute. Samtidigt vittnar du om att han är på G, Dahlberg. Ja, jag tycker det. Det är inte fel att lossa. Vänster är inte hans starkaste fot. Men i det fallet tyckte jag att Djurgårds AIK-försvararna hade rätt så god koll på Sjölund. Offside. Det förlåter Dahlbergs beslut. Nu ska jag berätta att det, när det gäller Mattias Jonsson så var det ett knä i ryggen som gjorde att han inte kunde spela vidare i den sekvensen. Men han kör ju nu igen så att smärtan släpper förhoppningsvis då för Mattias Jonsson som är så viktig för Djurgården. Det finns en del yta för Daniel Tjärnström, jagas av Enrico Obolo med sin argentinska teknik. Karlsson och Tjärnström. Obolo igen. Dolly Johnson. Undan täckt utav Johan Arning. Enrico tar sig förbi Tjärnström. Och där är Lance Davids och så faller Niklas Karlsson i mitten och då får Dahlberg en yta bakom honom. Dahlberg dyker upp där. Det här är en jättechans för Djurgården. På väg att skjuta in sig nu Mikael Dahlberg. Stevensons passning till Tanandi var inte perfekt. Nej, det var slarvig men det var väldigt snabb Djurgårdsomställning och lite grann situationen precis som du var inne på. Niklas Karlsson halkar till och tappar kontrollen på Mikael Dahlberg.
Men det var nästan så Sjölund var i ett ännu bättre läge om Lance Davids passning hade sökt sig till Sjölund i första läget. Dahlberg har gjort 4 mål det här allsvenska fotbollsåret. Bland annat mot Hammarby, så han vet hur det är att måla i derbysammanhang. Matchvinnare då. Intelligent av Sjölund. Han är förbi de flesta AIK-arna. Men Carey Stevenson spelar undan bollen i exakt rätt ögonblick. Elegant brytning. Ja, mycket bra brytning och viktig brytning och listigt spelat av. Och Padembo Turay och Valdemarin går i närkamp. Padembo Turay ungefär 3 gånger så stor. Dooley Johnson försöker lobba. Han gjorde sig Padembo Turay sig illa i duellen med Valdemarin. Han trodde nog helt enkelt att det skulle vara en glattare studs som skulle ge bollen hela vägen fram till honom, men den var inte så glatt som den har varit tidigare under matchen. Det är 2 meter mot just över 1,70 och Padembo Turay har ont, vilket domaren kommer för att säkerställa om han behöver vård nu. Jag tycker ändå det är bra sinnesnärvaro av Padembo i den situationen när han upptäcker att fan är med, jag kommer nog hamna vid bollen utanför straffområdet. Det är inte alltid som målvakter hinner koordinera om rörelsen från händer och istället stoppa det i huvudet. Så det. Och det var problem med det. Oskar Wahlström, reservmålvakten, är där. Det är problem med vänsterbenet uppenbarligen för Padembo Turay. Var det något tokigt från Valdemarin i den här kampen mellan de två? Nej, inte som jag kunde se på den reprisen svepte förbi i varje fall. Valdemarin är närmsta AIK-are en bit därifrån också. Han löper fantastiska mängder den här Valdemarin och ganska ofta så startar han borta hos bortre innerback och kommer liksom löpandes längs med och bara ber om att få bollen på djupet och se om det under matchens gång kommer det komma en passning som också är tajmad de löpningar som han ofta företar sig för den väl. Alltså när 2 spelare kommer med fart, Valdemarin där, han lägger alltså just över 70 kilo och det är nästan 100 pannor som Padembo Turay kommer ut med, så det är klart att det smäller. Ja, det gör det. Och så gör sig Padembo Turay med spelaren. Det stämmer inte alls. Ja, det måste vara när han landar på något sätt. Ja, det är inte smäller från Valdemarin som det ser ut i varje fall. För Valdemarin tittar på bollen hela tiden och går schysst in i den. Då har vi haft Mattias Jonsson liggande och nu har Padembo Turay fått vård. Så vi har stopptidsminuter att räkna med i den första halvleken. Ont efter att han sparkar in bollen igen där Padembo Turay. Det kan vara så att han längtar till pausen för mer behandling. Djurgården. Det är Daniel Sjölund. Två matcher lite sen mot Stevenson, men Djurgården vinner ändå. Aning. Tower sätter fart, ser Mattias Jonsson det där ute. Och Tower minspelet, Dahlberg. Dooley Johnson, här finns det ytor för AIK. Obolo för Daniel Tjernström. Med höger når han faktiskt fram med den där bollen för Dooley Johnson som attackerar Komac men håller undan. Fördel till bollen säger domaren. Valdemarin. Inkast för AIK. Valdemarin borde nog ha slagit inlägget tidigare mot bakgrundsstolpen för Lance Davis var inte hemma. Och där fanns istället fri AIK-are. Skulle nog testa Padembo om jag vore AIK-are och kommer upp i offensiv situation och slänga iväg ett skott. Daniel Tjernström mot Arning och det är inspark. Vilket inte alls AIK-publiken vill hålla med om. Jag tycker att någon av backarna borde fundera på att komma ner och kanske hjälpa Padembo med den här insparken om det är så att man har så ont. Går ner och möter bollen i alla fall. Lance Davids. Dahlberg kraftfull där. Bollen lever. Enrico mot Patrik Karlsson som löser den situationen på bästa sätt. Obolo. Dooley Johnson, Marcus Johannesson före. Örlund på väg ut. Dahlberg på väg fram. Han är jobbig för AIK-försvaret, Mikael Dahlberg. Det är kilo, det är längd och det är en aggressivitet och inställning hos honom som är
kul att se på en derbymatch. 2 minuter kvar av den första halvleken. Vi har en del stopptid att vänta. Säkerligen runt... inte under 3 minuter redan. Erik Johansson. Tuff kamp. Jalla. När Sjölund kommer farande mot Kari Stevenson. Och Sjölund blir tillsagd av domaren Martin Hansson som håller inne kortet den här gången. Sjölund har inget. Nej, det är rena turen om Kari Stevenson hade spelat bort den där bollen framför näsan, vilket inte alls hade varit någon omöjlighet. Då hade kommit 24 dobbar farandes mot honom. Regeln säger när det handlar om att spela på bollen att om tacklingen är med onaturlig kraft eller överdriven kraft så spelar det ingen roll om du träffar bollen när du är bestraffningsbart ändå. Det var därför han blåste här, Hansson. Ja, helt korrekt. Dooley Johnson och kampen i med Tower. Spelar vidare, nya närkamper. Johnson ligger kvar, AIK anfaller. Koivasto, resolut in i närkampen med Lukas Valdemarin. Här kommer springande igen. Tufft där för Niklas Karlsson att finna en väg fram. Jan Tauer är pressad. Pablo Monsalvo mot andra sjuan. Det är Arnäng det. Kontringsläge kanske för Djurgården. Men Tamandi stänger igen och det blir inkast för AIK. Stevenson vänder om mot Sjölund. Flippar mot Valdemarin som är offside, men domaren kanske inte. Jo, han måste blåsa nu när Valdemarin tar bollen igen. Ja. Han upptäcker inte AIK-publiken som återigen tycker att han felaktigt behandlade. Men det är just den här löpningen, om man hade sett den igen som Valdemarin tar. Alltså de är... förr eller senare kan jag tänka mig att han rinner igenom på en sån här. För han löper, tycker jag, väldigt... väldigt rätt. Djurgården ska knyta skorna innan det kan bli frispark för Marcus Johannesson. Det signalerar att Djurgården tycker att det är jobbigt just nu när de vill vinna lite tid. Minst 3 stopptidsminuter är det i den första halvleken, plus ytterligare några sekunder då för skoknytandet. Andrej Komarts bara till gulsvarta spelare. Här Gonsalvo, Obolo. Men Koivasto är perfekt tajmad i tacklingen. Daniel Sjölund, här kommer Djurgårdskontringen. 4 mot 3, här ute är det Enrico. Koivasto långt, långt, långt borta på andra sidan. Enrico har svårigheter med höger, han vill ju använda vänster mot Patrik Karlsson. Och vad har vi gjort i den kampen? Ingen frispark, spela på. Obolo mot Lance Davids. Och bollen döms till Djurgården. Ja, det är bra jobb av Patrik Karlsson, vänsterback i AIK, men samtidigt ser man hur hämmad Enrico är. Det blir inte naturligt när han ska företa sig, och han har ju egentligen ett riktigt bra driv i steget och borde kunna ta sig vid Patrik Karlsson oftare, men det sker inte. Och jag tror just att han befinner sig på högerkanten är det största anledningen till det. Ivan Obolo, skicklig på lite yta, tappar till K-match. Djurgården försöker där borta, det är Jan Tauer som kommer. Dahlberg finns förstås i straffområdet, men många fler Djurgårdsspelare på kort alternativ. Fast det där var kanske inte alls vad de hade tänkt sig. Och Jonsson redan ute. Vi har aning tänkt för Tower igen, men passningen är felriktad och AIK kan få undan. Dahlberg förstås på språng som alltid. Ställer till stora problem för AIK-försvaret. Enrico. Sjölund går in, knäar till sig den här bollen. Det är före Stevenson, jagad av Niklas Karlsson. Så ansluter Monsalvo också. Då är det 2 AIK mot 1 Djurgårdare. Ny kamp. Då faller Mattias Jonsson. Ingen avlåsning. Djurgårdspubliken reagerar. Obolo faller. Ingen avlåsning. AIK-publiken reagerar. Aning. 30 sekunder kvar av halvleken. Djurgården ligger på för ett avslut. Sjölund får in bollen i straffen till Tower som är offside. Det är vinkat, det är vinkat, det är vinkat.
Här är ju en tempo och intensitet som vi vill ska höra till derbyn och som verkligen är en del av det här. Jag tycker det är så under första halvlek att AIK etablerar betydligt mycket mer spel och AIK skapar sina egna anfalls sina egna anfall själva. Tack vare att man får med sig så mycket folk upp och att man har det här bra passningsspelet, medan Djurgården mer skapar sina lägen ur de blottor som AIK bjuder på. Omställningar är Djurgårdens melodi. Dahlberg jobbar väldigt hårt. AIK kontrollerar och för. Och Padembo Toray, ett frågetecken för andra halvlek. Han behöver vård i paus. Lukas Valdemar in, ett utropstecken. Kraftigt löpandes för AIK i den första halvleken. 0-0 efter 45 minuter. Den här situationen, men det är klart att utifrån det jag var inne på med analyspunkt så tror jag att det kan bli rätt tungt för Djurgårdens mitt, för de ska fortsätta jaga på det sättet de har gjort. Dessutom ska man då framåt när man väl vinner boll också i de situationerna, så att det kan bli rätt kraftdödande spel och jaga runt som Djurgården har gjort, och frågan om de orkar hela vägen om de inte får ett mål. Vi hade kanske förväntat oss att se mer av Mattias Jonsson än vad vi har gjort i matchen. Ja, det kan jag hålla med om. Han springer ju sin vana trogen och går in i olika situationer och tacklar, men har inte varit framme speciellt mycket i straffområdet, men det tycker jag är generellt för matchen. Det spelas relativt bra emellanåt fram till straffområdet, men där fattas någonting så här långt. Och aggressiviteten där är väl i så fall det som man då på något sätt efterlyser här när den andra halvleken börjar. För nu är det ju läge att vinna den här matchen för de här två lagen och kunna rycka kanske för mycket och ta till med. Men i alla fall få någon liten glipa någonstans. Liten marginal. Ja. Ja, det är ju intressant det här med Elfsborgs förlust, för den känner väl spelarna till vid det här laget. Frågan om hur tränarna, om de tar upp det i ett sånt här läge, jag vet inte, det kanske följt upp och koncentrerar sig bara på det här, men någonstans så kunde man ju kanske skicka med spelarna in det. Det finns ett bra läge nu. Exakt. Sigge Jonsson vid intervjumikrofonen. Ja, Sigge, vad säger du om den första halvleken? Det var inte riktigt något skönspel ni visade upp. Nej, som man visste, det var ju det är riktigt derby och tuffa nerkammar, och men vi har ju fått chanser och det har varit båda håll upp och ner. Vad har du tryckt på i omklädningsrummet nu i halvtid? Ha? Vad har du tryckt på nu i halvtid? Vi måste fortsätta vara kompakta, och vi har ju varit farliga när vi ställer om. Och, men att de har fått slå för lätt bollar in till låg bollar, och det måste vi stänga av. Sen måste vi också vara lite kyligare vår själva, att när vi vinner bollarna, hålla i bollarna och börja rulla boll. Var det lite kanske för mycket panik på vissa spelare. Tack. Tack. Klart för andra halvlek med de orden från Sigge Jonsson. Djurgården har alltså gjort ett byte. Enrico ut och Quirinho in. Ja, det blir ju intressant att se om man ändrar någonting i sin laguppställning så tillvida att man kanske trycker upp Quirinho lite grann mer tillsammans med Micke Dahlberg. Men i utgångsläget så ser det ut som att han tar över ytterforwardsrollen till höger rakt av från Quirinho, eller från Enrico. Men Quirinho har ju sagt tidigare att han trivs bättre i ett 4-3-3-spel, och det är där han gjorde sig ett namn i Brasilien, och då är det väl dags att kunna plocka fram det nu. Enrico, som alltså utbytt, besväras utav en magmuskelskada också. Kanske det är en förklaring. Nära att Quirinho omedelbart kommer i överläge genom att vinna kampen där borta. I AIKs vänsterförsvar. Ivan Obolo. Pablo Monsalvo upphundrar Mattias Jonsson. Monsalvo sätter på insidan av Tower. Som ändå vinner tillsammans med Jonsson. Inkastet dock till AIK. Bollen är kvar i spel enligt assisterande domaren. Lance David nådde precis mot Tjärnström. Och så Quirinho. Ja, ge Quirinho 10 meter. För första 10 meterna ser han inte snabb ut. Men på längre än 10 så har vi en sprinter på planen nästan. Ett löpsteg som äter sig fram. Finns det en vinnare att plocka fram i det här Stockholmsderbyt, så har den klubben skaffat sig ett alldeles utomordentligt läge fram till Lennart Johanssons pokal. Eftersom Elfsborg idag förlorat i Borås, som ni vet. Jonsson mot Lukas Valdemarin. Tower med höger, det gillar han inte.
Det är Jonsson liggande igen. Men han är uppe nu. Utanför bild. Och Dahlberg ska ha frispark på mittlinjen. Han strider sannoliken, Mattias Jonsson. Ja, men den krigaren. Hans anletsdrag brukar se plågad ut, men minuterna senare så brukar det finnas 100% i den kroppen ändå. Fast att ryggproblemen från första halvlek är borta i varje fall. Marcus Johannesson med den där långa bollen just för Mattias Jonsson. Karol Stevensson med en svag passning. Daniel Sjölund i sitt derbyläge. Det vill säga i samma läge som han gjorde mål i förra där ut mellan lagen. Ja, men han har inte varit det där riktiga klippet i skottet. Återigen så är det André Komac som är den som läser upp spelen från AIK och bryter. Han har gjort det 3-4 gånger om, och i de lägena han vinner bollen så är det gynnsamma omställningssituationer. Och mycket som sagt tack vare Komac sätt att läsa spelet. Arbetshästen Dahlberg har satt igång igen för att störa AIK. Högt upp i planen som första drag i Djurgårdens defensiv. Niklas Karlsson svarar för den där passningen. Arning. Tamandi emellan. Ny misslyckad passning av Arning. Carey Stevenson förbi en djurgårdare, nästan två. Så det är han, sticker AIK-arna på John Tower, men spelet går vidare. Här kommer Djurgården, Sjölund med fart. Sätter förbi Niklas Karlsson för Mattias Jonsson. Två spelare i straffområdet. Kirinho är längst bort. Jag tycker det är rätt av Sjölund att sätta bollen till Jonsson. Jonsson är... Det är inte många som hänger med honom på en ren djupledslöpning. Och det blev ett 2-mot-2-läge centralt straffområdet. Kirinho och Dahlberg hade var sin försvarare, men blev stående liksom på samma position istället för att röra sig, byta yta. På det sättet skapa sig ett fritt läge och komma åt ett inlägg. Obolo mot Carey Stevenson. Det är långt till mål därifrån. Han har ju ett sånt där kanonskott. Hästspark. Ja, en hästspark. Du såg att jag sökte efter det. Han har en hästspark till tillslag, men det är allt för sällan vi ser de träffarna sedan resultera i att bollen går inom ramen. Många ställen på läktaren har den hamnat. Carey Stevenson som gjort ett enda mål för AIK. Han startade ju säsongen med en armbågsskada. Gör sin 14:e match i år. Målet kom mot Örebro förresten. Stevenson får problem mot Dahlberg och Sjölund. Ja, Dembo Turay som har fått behandling i paus och alltså kan spela igen. Den passningen och Sjölund, så kommer Kirinho med fart. Och det är nära att vi har ett friläge för Djurgården i den situationen. Men en AIK-fot i sista stund stoppar. Och Sjölund från sin favoritposition bakom AIK-mittfältet. Det är den han ska söka, och det är alltid ett bra alternativ att söka Sjölund i omställningarna. Sällan någonting dåligt. Nu är han attackerad av Marcus Johannesson och sätter igång frisparken på det här viset. Men Salvo, långt ben i sista stund från John Tower. Långt tå till och med, tror jag. Till och med det. Allt behövde vara långt i det läget. Dahlberg blir tufft attackerad av både Monsalvo och Niklas Karlsson. Och därför är det avblåst. Och han har ont nu i hälen på högersidan, Dahlberg. Och två medicinare står ganska nära för att hjälpa till. Men de är inte insläppta på banan än. Djurgården vill ha varning i den där situationen på Endera Karlsson eller Monsalvo med tyngdpunkt på den första. Här är situationen. Här är en rejäl tramp från Salvos sida. Skulle det vara kort till någon så var det Monsalvo som skulle haft det. Absolut. Och det tycker jag nog han
skulle kunna ha fått med tanke på hur bedömningen var i första halvlek från Martin Hanssons sida. Tre varningar samtidigt till Djurgårdsspelare, Lens Davids, André Kolmats och Johan Arning. Och det var inom ramen av första kvarten. Dahlberg får fortsatt behandling och spelet startar igen. Mats Rubart inhoppade i AIK i UEFA-kuppkvalet i torsdags mot Hapoel i Tel Aviv, Israel. Ser ut som han ska komma in i den här matchen. Frågan är hur det går för Dahlberg och hans höger fot. Han skakar på huvudet där, Mikael Dahlberg. Ja, han skakar om det gör ont när fysion trycker på olika ställen. Ledbanden fäster runt fotknölen. Då var det positivt besked för alla som vill se Dahlberg i spel. Så länge han fortsätter att skaka på huvudet. Ja, så kan det vara. Lite lugnare en stund. Djurgården saknar alltså en spelare. Dahlberg sitter skadad och får behandling vid sidan om. Men han verkar vara på gång igen i alla fall. Bara på för Carey Stevenson. Men Koiva står före. Och inkastet går till Djurgården. Och då ska Dahlberg komma in igen. Nej, det kommer inte att gå. Mikael Dahlberg haltar betänkligt när han kommer in utanför bild. Uppe på mitten. Och han signalerar att han måste byta, Mikael Dahlberg. Ja, tråkigt för Djurgården, för han har sett och varit ett ständigt hot för AIK-försvaret under första halvlek. Daniel Tjernström fick den där bollen för Dooley Johnson. AIK tvingas gå åt det här hållet. Dahlberg försöker så gott det går, i alla fall sprinta med, men det funkar inte att springa längre för Mikael Dahlberg som är på väg att halta ut ur matchen. Det tar ett tag för Djurgården att få ordning på grejerna och göra bytet. Karlsson jagas av en, eller jagas av, och han halt Dahlberg en bit därifrån. Dahlberg kan inte komma i anfall. Sjölund försöker på egen hand och det är mängder med gulsvart runt honom, men han är stark, Sjölund. Till sist är det Carey Stevenson som snor bollen. Tjernström i närkampen med Lance Davids en gång. Här kommer andra kampen mellan dem. Det är Kolmats. Nils-Erik Johansson tacklar Sjölund i ryggen och då får vi andra bytet för Djurgården i matchen. I 50-50 minuten så kommer Jöns Kosias här in för skadade Mikael Dahlberg. Ja, synd om Micke Dahlberg och att i det fallet Pablo Monsalvos tramp som inte ens resulterade i en varning. Märkligt. Vilket vi såg där, och varning och med därtill kan man nästan tycka, så det ska man inte komma undan med. Och man missade det. Och då har Djurgården gjort två byten. Kirinho alltså in i paus för Enrico. Här Dahlberg tvingas utgå på grund av skada. Jöns Kosias Are, tremålsskytt den här säsongen för Djurgården, kommer in. Tjernström mot Lance Davids. Dooley Johnson. Obolo ständigt närvarande nästan överallt. Ja, framförallt kommer han ner och möter AIK-uppspelen och vill ha bollen så att säga på sig, inte i djupet, och ständigt spelbar, och som sagt var allt som oftast kloka beslut när han gör det också. Men vi har sett en markant förändring nu när andra halvlek startar, att Koivasto och Johannes som vill gärna upp i ryggen och trycka till, för Obolo är viktig för AIKs anfallsspel. Och det tyckte också Sigge Jonsson i paus, att Obolo fått lite väl mycket bollar att jobba med i den första halvleken. Här kommer André Kolmats mot samlat AIK-lag. En snurrig passning, han får en ny chans och den var inte mycket bättre. Patrik Karlsson som kom så högt upp för att störa Kolmats till det misstaget. Amandio och Monsalvo i samarbete. Nu saknar Djurgården löparen Dahlberg där framme, samtidigt som Mats Rubart uppenbarligen ska vara med i den här matchen. Det där är passningar som Monsalvo inte ska behöva syssla med, eller rättare sagt inte syssla med. Det
Han söker och försöker så att säga, reparera tidiga misstag genom att skapa någonting bättre än vad som egentligen behövs. Hellre spela enkelt och komma in i det, på det sättet än att när jag missar det ändå måste jag göra nästa grej dubbelt så bra. Det leder sällan fram till de bästa besluten. Vi såg i bild var Djurgårdshoppet från kortsidan där AIK anfaller mot. Djurgårdsklacken håller igång. AIK dock för tillfället bäst spelmässigt. Lukas Valdemarin. Andra halvlekens första hörna. Ja, och tar för lång tid på sig. Det är nästan 3-2 in i straffområdet om Valdemarin kommer in med den bollen tidigare. Kapten Tjernström med hörna. 4-1 i hörna i första för AIK. Och nu väljer Djurgården och den står kvar. Med en spelare, då får man en en-mot-en situation här med Patrik Karlsson. Och titta på Björnskogs Jassari som sticker. Här är kontringen. Örlund kommer inte ut i målet. Kirinho har möjligheten för Djurgården i den här kontringen. Kirinho är alldeles ensam och Djurgården leder. Och det är den så utfällde Kirinho som gör målet för Djurgården. Sen AIKs målvakt Daniel Örlund grovt missbedömt situationen. Ja, första missbedömningen, den sker att AIK inte justerar sin uppställning från första halvlek. Vi var inne på det då att de stod oerhört offensivt. Bara med en spelare halvvägs bak. Och nu när Kirinho, alltså Djurgården, valde att stanna kvar med en spelare så blir de en mot en. Och i den löpduellen, där är Kirinho överlägsen Patrik Karlsson. Örlund ut! Men det är inte lätt. Men Kirinho, vi pratade om det första 10, ser han inte så rapp ut. Men ge honom 20 och 30 i det här fallet, 40 meter, och ingen som hinner i kapp honom. Han är kolossalt kylig i avslutningen också, men sopren blev han ju Kirinho. Det fanns inte en AIK-spelare i närheten av honom. 14 miljoners mannen som under förra säsongen var så utfälld i Djurgården. Så ifrågasatt Thiago Kirinho da Silva. Fjärde målet under sitt allsvenska fotbollsspel i år. Och sätter Djurgården i ledning i matchen. Kalldusch AIK. Två man vill han ha i muren på Adembo Touray. Här kan han nästan strunta i alla på säga. För den kommer Daniel Tjernström, inte den som dyngar på från, vad var det, 28 meter. Tjernström med lyftningen. Niklas Karlsson första gången, bollen kvar. Monsalvo och Patrik Karlsson. Och där inne i läget för Lukas Valdemarin och så är det en kastande Djurgårdsfot. Ja, det är fantastiskt av Mattias Jonsson. Vilken täckning i sista stund mot Valdemarin. 60:e minuten, ny hörna AIK. En slumpboll egentligen från Patrik Karlssons sida in. Och möjligtvis en liten hands där, men Jonssons block är ju fantastisk. Tjernström i hörnan. Och Padembo Touray står helt rätt placerad när Lukas Valdemarin kommer med avslutet. Det var efter en AIK-hörna senast som Djurgården gjorde mål. Och vid den här AIK-hörnan så stod AIK kvar med två spelare. Dooley Johnson tillsammans med Patrik Karlsson. Men det var som sagt var 4 minuter, eller vad det nu är, för sent. Möjligheten för Lukas Valdemarin. Dubbelbyte på gång i AIK. Två man ska bytas in. Den ena är Daniel Mendes som gjorde mål för AIK mot Djurgården i vår matchen som Djurgården vann med 3-1. Monsalvo har spelat färdigt. Och då byter vi ut en argentinare och AIK sätter in Daniel Mendes. Och sen har Kari Stevenson spelat klart. Jamaikanen ersätts av Mats Rubak. Nej, Djurgården förväntas att få tillbaka det här inkastet. Så är fallet också. Så blir fallet. Då har AIK gjort två byten också i och med det där dubbelbytet. Vi är en av de stora förgrundsfigurerna för Djurgården i den här matchen utan tvekan. Det symboliserar ju en derbyinställning.
och visar den inte minst med blocken på Valdemar Inskott. Obolo är sen in i den här situationen och frågan är vad domaren bedömer det som. Det är gult kort till AIKs Ivan Obolo för det där. Hans andra varning den här säsongen. Inte någon av kvällens värre tacklingar om jag får säga så. Men det fanns ett par sådana som gav kort i första halvlek så det är inte mycket att säga om. Och det är första varningen till AIK i matchen. Djurgården har fått 3. Absolut. Jag hade velat att Monsalvo hade fått den. Nu är han utskött. Jones Kusiasare. Där är André Kovac och Mattias Jonsson. Djurgården spelar bra nu. Kusiasare igen. Jonsson kommer inte förbi Tamandi och inkast för Djurgården längs vänstersidan upp för Jan Tauer. Kraftfull i sitt spel. För att vinna tillbaka bollen Mattias Jonsson. Störde AIK-arna också. Jones Kusiasare. Johan Arning. En svår passning som Jonsson ändå håller i spel. Det var i och för sig skickligt. Tar vi byte på en gång på Daniel Mendes. Åtminstone tecknade han för det själv. Ja, det är någonting med hans knä som har... Oj, Mendes bara lägger sig ner helt plötsligt utanför bild. Bollen är på väg mot honom. Ni ser honom där i bildkanten. Och Mendes kom in i matchen i den 61:a minuten och ska bytas ut i den 64:e. Jag tror det här var här ute vid sidlinjen i duellen med Mattias Jonsson. Så jag vet inte om han landade snett eller någonting. Men knät tar han sig åt och han kände omedelbart att det var någonting som inte var som det skulle. Nytt byte. Där har ni Mendes i situationen med Mattias Jonsson. Kanske var det därifrån. Ja, det var det. Så man började halta. Och då kommer AIK bytt färdigt i den 65:e minuten om de snabbt hinner få i ordningen ersättare. Som ser ut att vara Marcus Jonsson. Ja, den justering som AIK gjorde i varje fall med de byten man tidigare gjorde när Stevenson och Monsalvo gick ut var att Rubart kom in på vänsterkanten. Och så sedan så har Daniel Tjärnström flyttat in från den positionen centralt mittfält tillsammans med Dooley Johnson. Och så är det då högermittfältaren som vi saknar. Så här såg det ut när Djurgården tog ledningen i matchen med 1-0 och har skaffat sig ett läge i den allsvenska tabellen som kan leda en bit framåt. Han skär ju in på ett väldigt smart sätt, Grinju framför näsan på Patrik Karlsson. Och Karlsson kan inte göra någonting för då blir det straff. Och på så sätt kommer Kirinho åt sin högerfot och han får Örlund i en sidledsförflyttning och alternativet att rulla in den. Och ganska enkelt. Och målet kommer efter en spelvändning sen AIK haft en hörna och Djurgårdens Kirinho fått en 1-1-situation i en kontring. Ja, i sådana situationer står man, jag skulle vilja säga, nästan alltid med en extra. 2-1 vill man stå. Men i första halvlek så stod inte Djurgården med några spelare där och då funkar det. Nu när man gjorde det i andra halvlek med Kirinho, det vet inte jag om det var ett eget initiativ från honom. Man kanske inte ides går ner och jobba hem, men resultatet blev i varje fall för Djurgårdens del en vinstlott. Och AIK borde ha justerat om det. Patrik Karlsson borde ha ropat bak en spelare till. Framförallt när han vet vilken snabbhet som Kirinho har i sina ben. Så kommer då det bytet vi talade om tidigare. Det handlade i den 66:e minuten och Mendes fick inte spela många minuter inbytt i den 61:a, skadad alltså. Så lämnar han matchen. Då har AIK bytt färdigt. Djurgården har ett byte kvar. Mats Rubart och Daniel Tjärnström samarbetar. André Komar ska täcka. Där är Obolo för AIK. Rubart igen. Och Komar igen. Men det är fler djurgårdare täcker. Och det blir den tredje hörnan för AIK i den här halvleken. AIK-publiken jublade och gav en extra varm applåd åt Rubart som har varit borta länge för skada och tillbaka. Och många kommer ihåg att han har varit med och avgjort derbyn tidigare.
Bara 5 matcher har han mäktat med Rubart det här allsvenska fotbollsåret. Hoppade in alltså i UEFA-cupen i veckan som var. Får han hörna. Det blir ny möjlighet till inspel. Farligt innan Marcus Johannesson får undan bollen och titta, här kommer Djurgården igen och det är Quirinho som sätter fart. Men det är Jones Kusiasare som inte får iväg någon passning. Ny möjlighet till omställning alltså för Djurgården på precis samma sätt som laget gjorde 1-0 alldeles nyss. Nu är det bara mycket yta. Titta där borta innan Lance Davids möter upp. Förtvivlad Mendes linkar av planen, kraftigt lindad runt sitt högra knä. Ny omställning, ny kontring för Djurgården. Fanns det möjlighet till i alla fall. Halvvägs in i den andra halvleken. En fjärdedels match kvar. Och Djurgården leder alltså med ett mål mot noll. Quirinho målskytt. Nu rapporteras det att Daniel Mendes skada är allvarlig. Ledbandet är troligen av på Daniel Mendes i AIK. Djurgården just nu 39 poäng i tabelltoppen. 3 poäng före Kalmar, 4 före Elfsborg och AIK. Blåvitt just där bakom, men de spelar ju först imorgon. Det är mycket kvar i den här matchen. Tjärnström för AIK. Obolo lyckas hålla kontroll på den där bollen. Det är skickligt gjort. Till sist kommer Arning emellan. På match. Sjölund. Han sätter den där och går på för Jones Kusiasare, men det blir ingenting. Kanske får vi ett sista byte i matchen. Djurgården sänder upp ytterligare en avbytare av Värman. Felix Magro som börjar röra på benen. Bollinnehavet från den första halvleken står i sig. Till AIKs fördel. Tanken med AIKs byten tidigare, Stevenson ut, Gonsalvo ut, var ju att få en än mer offensiv inriktning på sitt lag. Och nu med Mendes som spelar höger yttermittfältare kliver ut och Marcus Jonsson egentligen mer höger ytterback kommer in, så det är ju lite trubbigare än vad som var avsikten från Norling och Novakovics sida. Djurgården vinner boll. Men Komar slarvar en aning och Dougie Johnson kommer emellan. Obolo igen för Mats Rubart. Jagad av Mattias Jonsson. Veterankampen fylls på när Arning kommer för att stänga bort alla. Och så håller Padembo Turay och missbedömer det där alldeles stolligt. Och jag har berömt Valdemar in för hans löpningar. Men den här gången startar han en sekunden för sent. Det Rubart gör, det tror inte ens Valdemar in på. Så han springer där in i mitten och först efter bollen är slagen startar han. Hade han gjort som han brukar göra, hade han varit framme före Padembo på den bollen. Bra gjort av Rubart. Skickligt att komma från snorbollen också före Dougie Johnson, så Sjölund kan öppna spel. Quirinho är fantastiskt snabb, nerriven av Tamandi. Nej, säger domaren. Inkast till AIK istället. Nej, jag är beredd att hålla med. Han väljer att falla. De enda protesterna som kom var att AIK kanske ville ha en varning för filmning. Quirinho spelar i alla fall vidare. Djurgårdens inkast ska det vara. Och Jan Tauer kommer försiktigt för att ta hand om det. Marin med 4 djurgårdare runt sig. Ja, när det gäller försvarsspelet så är Djurgården precis det här starka kollektivet som man har visat tidigare under säsongen. Och just hur man backar upp varandra i situationer där det är 1, 2, 3, 4 spelare om det behövs. Knappt 20 minuter kvar. Till ett ryck i den allsvenska serietoppen för Djurgården. Lukas Valdemarin. Arning är mest överallt i defensiven nu. Igen vinner Arning bollen mot Valdemarin. På match. Jones Kusiasare. Han har även Niklas Karlsson emot sig. Har han något klipp där?
i steget. Det blir istället det här alternativet. Varning. Svår passning. Men Quirinho lyckas hålla den där bollen. Vid liv. Djurgårds rull nu med 1-0 i ryggen. Mattias Jonsson för Jöns Kusiasar. De fortsätter brodera. Alla spelar smart nu, för ett tag här så blir det så korta Djurgårdsattacker. Man behöver få tid och få vila med bollen inom laget lite grann och inte bara spela försvarsspel hela tiden. Och det lyckas Djurgården med här och hålla den 15-16 passningar emellan. Och vinner ett inkast hos Jan Tauer. Nu för Sjölund. Finns lite yta att gå på där. Kommer sig skicklig och Sjölund kommer in i straffområdet. Får han inte lite lätt hållen i tröjan? Han får en hörna med sig, tänker jag säga. Nej, han får inte. Men det blir inspark. Ja, den touchar på Marcus Jonssons ben. Men jag såg inte vare sig assisterande eller Martin Hansson. Sjölunds reaktion, den var mycket kort. Han ryckte upp armen precis när han hade skjutit. Men sen kom han omedelbart med i spelet igen i defensivarbetet. Där stod när bollen touchade Marcus Jonsson. I AIK. Där nere är Sjölund nu och vinner tillbaka bollen, Quirinho. AIKs boll. Jobbar oss upp mot slutkvarten på Råsunda. Djurgården som har greppet. Men AIK som har bollen. Marcus Jonsson. Stoppad av precis överallt varandes Mattias Jonsson i Djurgården. Dooley Johnson. Och där är Lukas Valdemar in. Och det är 1-1. Senobolo hoppat över bollen. Att säga att det är riktigt vackert och det är värd signaturen Obolo. Djurgårdens mittbackar vill vara tätt och hårt upp i ryggen på honom. Och när de gör det så väljer han istället att släppa den till en medspelare. Och Lukas Valdemar gör alltså sitt femte mål i Allsvenskan, men det är Obolos mål. Ja, det är det. Och Koivas vill gärna upp i ryggen här, och det här samarbetet har vi sett tidigare. Det är inte första gången som Obolo släpper bollen, och i regel brukar han löpa för att visa sig igen. Avslutet från Valdemar, en liten slight touch på Marcus Jonsson, men annars är det ett riktigt bra avslut. Och Padden mot Rai som flyttar sig från vänster till höger har inte en chans att komma tillbaka. Och när vi når slutkvarten för matchen så är det Lukas Valdemarins småljubel som gäller som matchen senaste. AIK har kvitterat. Det var ju Lukas Valdemarin som var derbyhjälten för AIK mot Hammarby, som ledde med 1-0 efter 45 minuter, men Valdemarin gjorde två mål i den andra halvleken och vände. Quirinho för Djurgården i den 59:e minuten efter knappa kvarten av andra halvlek, och kvitteringen Valdemarin med kvarten kvar. Samandi och Marcus Jonsson i det här samarbetet. Tony Koivas stod på precis rätt sida i rätt ögonblick. Jag tror inte det var offside på Valdemarin. Nej, det var återigen bra löpning och fin inriktning. Men Koivas stod och spelar bra försvarsspel. Nu är det dags för AIK-varning och Jimmy Tamandi får den. Då ska vi berätta att Tamandi därmed är avstängd i AIKs nästa match på söndag mot Gais. Hans tredje varning i och med det kortet som delades ut. 50 matcher. Obolo är den andra AIK-aren som har varning. Ja, vart ska den här matchen ta vägen nu? Vilket av dessa båda derbyaktörer, trillingklubbar, trycker upp under slutkvarten? Vilket av dessa båda lag går för ett SM-guld? Var finns kraften att kliva fram i denna kryssvenska? Ja, Elfsborg förlorar i och för sig då.
Men annars spelar ju varenda topplag oavgjort. Nu avgörs det, kanske. I alla fall vilket av de här 2-0-8-lagen som är hetaste guldaspiranten. Marcus Johannesson undan, John Tower likaså. Johan Arning mot Dooley Johnson, vinner tillbaka bollen. Spelar vidare, säger domaren. Sjölund går in mot 3 AIK-are. Daniel Sjölund tappade dock bort bollen. Rubak faller mot Lance Davids. Ja, det var värre än det såg ut. Frispark är korrekt. Ingenting mer behövs. Ingenting mer blev det heller. Så misslyckas AIK och Djurgården får en spelvändning. Var är Kirinho, undrar ni? Ja, långt, långt ut till höger i hand. Och Djurgårdens anfall hamnar hos Jöns Kusiasare. Bollen lever fortfarande. Tamandi emot. Kusiasare och Tamandi, de står och brottas med varandra. Fortfarande och fortfarande. Så går Marcus Jonsson in och tar bollen. Spelet får gå vidare och AIK får en frispark. Ja, och Jimmy Tamandi får passa sig. Nej, det får de inte. Förlåt mig. Och Tamandi har ett gult kort. Precis, och här var det brottningsmatch på hög nivå. Framförallt tröjdragning. Och... domaren stoppar pipan i mun. Jag trodde han skulle blåsa, men det gjorde han absolut inte. Inte den gången heller. Mattias Jonsson vinner bollen. Här kommer André Komac. Jagad av Niklas Karlsson som ska ha gult kort för det där väl. Ja då. Och det är 3-3 varningar. 79:e minuten. Men det går inte att klaga på pulsen och tempot och intensiteten i matchen för tillfället. Du var inne på Kirinho här alldeles nyss. Det är lite synd för Djurgårdens del, om man får uttrycka det som så, med Kirinho som har då den här enorma snabbheten men som hamnar väldigt djupt i försvarsspelet. Jag tror faktiskt att han gör det tack vare att han inte riktigt förstår och är så van att spela försvarsspelet, så då vill ta en liksom extra marginal hemåt. För Djurgårdens del så är han ett oerhört vasst vapen och borde i omställningssituationerna befinna sig en 10 meter längre fram för att kunna vara ett hot. Arning med en frispark för Djurgården. Mängder med folk förstås vid straffområdets kanten. Det lär inte bli något skott. Eller? Frispark som är bra slagen, men som saknar fullständigt löpningar. Djurgårds boll längs högersidan. Vi är uppe i den 80:e minuten. Och vi gör ett avslutande byte. Felix Magro kommer alltså alldeles strax in. Och han tillbaka i Djurgården och allsvenska fotbollen. Efter sin utflykt till Lugano i Schweiz. Han kör med bäst på hockeyn, tror jag. Marcus Johansson löser en situation mot 2 AIK-are på ett mycket bra sätt. Och så kommer en löpning och går på för Kirinho. Bollen är slagen för honom. Han är där mot Niklas Karlsson som vinner den här duellen. Men Djurgården vinner bollen. Byter Djurgården. Och då har vi bytt färdigt för idag. Komac ut. Komac om matchen igenom. Kanske inte syns så där väldigt mycket, men gör ett enormt jobb och framförallt, som jag var inne på tidigare, oerhört klok och läser spelet och skär bollar och snor och skapar på så sätt Djurgårdsanfall av ingenting. Felix Magro, som har varit hos Djurgården i 6 veckor sedan han kom tillbaka från Schweiz, men bara spelat utvecklingslaget. Ja, gjorde inte riktigt något större avtryck under förra sessionen i Djurgården. Jöns Kusiasare. Ja, varför inte? Vi letar en matchvinnare och vi letar någon som vill göra ett guldkliv. Nej, det känns ju inte som att det är något av de här lagen som har börjat luta sig bakåt i stolen i varje fall. Utan här känns det fortfarande, framförallt AIK som driver på med Djurgården. Varje gång man vinner bollen så finns det en vilja att ställa om, så än har vi nog inte sett den sista chansen. Oj, vad stund. Jöns Kusiasare och Nils-Erik Johansson, men den där bollen får gå vidare, så kommer Kirinho med fart igen. Han är, precis som du sagt, Jens, lite trögstartad. Och det kan man säga mot bakgrund av att när han får upp farten så bara, det är som en raket. Han har effekt i Kirinis höga knälyftet som Johan Wissman och andra 2-400 meters löpare har. Kommer John Tower. Det
kliva av en medeldistansare. Åh, titta vad Jörgen gör! Han håller på att göra mål från halva plan, Tower! Jag undrar hur nära det där var. Jag undrar hur nära det där var. Ja, nära var det. Det ser ju iskallt ut, men det är en missbedömning som sån här gör att den här bollen seglar in. Och det finns inga vindar vi kan skylla på i det här fallet. Missbedömning av egen bristspänst. Tower igen. Nu får Niklas Karlssons panna och det blåst för offside. AIKs boll. Båda lagen går för fullt. Kirinho förbi Mats Rubart. Möter Tjernström och då får Sjölund se till att bollen hamnar hos Jan Tower igen. Han prövar därifrån nyss. Kom igen. Tower med kliv framåt. För ett mer avsett avslut och då blir det inspark. Valdemar in i avvinkar för offside. Han slutar inte springa än. Men Svalöv Nilssons flagga var i vädret. Jules Kosiasar är på gång. Nils-Erik Johansson för Örlund som har signalerat osäkerhet, vilket ju kan sprida sig i backlinjen. Örlund för Mattias Jonsson. Tycker inte att han har något konstruktivt. Han väntar på Jan Tower som ska komma på en överlappning, vilket normalt brukar ske i den situationen. Men Tower hade nog löpt sig trött på tidigare offensiva rusher. Passade faktiskt Mattias Jonsson fel. Rubak når Ivan Obolo och han har mängder med djurgårdar runt sig. Rubak får hjälp av armen för att ta bollen framåt och då är det avlöst. Jag tror egentligen det bästa alternativet hade varit för AIK att vrida över den där passningen från Rubart istället för att gå mot Obola. Vända den mot Valdemarin. Han har lite mer speed och hade lite mer yta att löpa på. Den justering har skett när Felix Mager har kommit in är att Daniel Sjölund har tagit ett steg ner från den här offensiva positionen på mittfältet. Och den offensiva positionen springer nu Felix Mager omkring i. Sigge Jonsson är nederkant av bild, där är han. Av med kavajen, upp, kavla upp armarna. Slit av till slipsen också om det krävs. Inte bägge skorna va? Nej, det får vara någon ordning. Men där kommer Padembo förra. Han kommer inte ut på den där. Och då blir det rörigt för Marcus Johansson. Ja, där måste Padembo gå ut. Men han pekar på sitt knä och säger jag kan inte komma ut. Jag kan inte löpa ordentligt. På bakgrund av det så tror jag även Marcus Johansson har förståelse. Rickard Norling har kvar hela skruden. Rock och hela grejen med halsduk och allt. Kamandi mot Tower. Fortfarande de två mot varandra. Bollen kvar. Och så är det frispark för AIK just utanför straffområdet. I en situation. Titta på klockan. 86 minuter nu. Ja, Tjernström. Vad och hur kan du förvalta det här? För en vänsterfot behövs i det här läget. Och Tower. Han sparkar. Efter Kamandi. Två stycken djurgårdar i muren. Det är Lance Davids och det är Jones Kosiasare. Domaren ställer dem där de ska stå. Här startar AIK-arna från bakre delen av straffområdet. Men räknar med att det kommer löpningar in mot första. Där Marcus Johannesson har huvudansvaret för Djurgården och plockar bort bollen. Daniel Tjernström vid frisparken. Domaren har inte blåst ännu. Det gör han nu. Och det blir hörna för AIK sen Tanandi kommit med avslutet. Ingen dum variant. 4-0 i hörnor i andra halvlek för AIK, men kom ihåg att Djurgårdens mål kom efter en AIK-hörna med den snabba spelvändningen på Kirinho. Men nu har de tagit ner Kirinho i eget straffområde. Tjernström med hörnan. Jones Kosiasare pannade undan den bollen. Felix Magro jagar mot Patrik Karlsson, håller på att vinna den bollen. Kirinho kommer dit också, Karlsson jagar av dessa båda. Tower under.
Och Jones Kusiasare kommer före Dolly Johnson. Men Örlund den här gången läser spelet och skickar undan bollen. Han hade lärt sig av förra situationen, för hade han haft samma utgångsposition den gången så hade han kunnat avvärja målet. Tyckte som Rickard Norling drog iväg ett leende också, även om det var snabbt. Där har ni publiksiffran också. Samtidigt som Djurgårdens högerförsvar vinner bollen. Och så skickas bollen ut för AIK i kast. 34 116 åskådare är den bästa publiksiffran i fotbollsallsvenskan i år. Och det är den tredje bästa derbysiffran på 2000-talet. Bara något hundratal efter näst bästa. Jens Kusiasar, AIK vill ha en frispark. Felix Magro då mot Quirinho. Det går en förväntningssus från Djurgårdspubliken när Quirinho kom mot Nils-Erik Johansson. Och bollen hamnar på den sidan hörnflaggan som indikerar inkast. Ja, Quirinho skulle fått den bollen i ett mycket tidigare skede. Istället för att Jens Kusiasar vänder tillbaka med den så fanns det ett läge om gott om plats att använda sig av 200 meters löpare Quirinho. Djurgårdens tur med en fast situation. Och Lance Davids vid inkastet. Kastas det grejer där nerifrån och... Lyckas Bios. Lyckas eller misslyckas beroende på hur man ser det. Men Djurgården gör faktiskt offside i den situationen. Det är en bedrift. Ja, faktiskt. Han vill så gärna ha bollen, Ivan Obolo, mannen bakom AIKs kvittering när han hoppade över bollen. Så lag och lands. Lagkamraten landsmannen Lukas Valdemarin kunde kvittera. Argentinsk kvittering på brasilianske Quirinhos, ledningsmål för Djurgården. Valdemarin nedtacklad men ingen frispark blåst. Utan istället kommer Djurgården, Jones Kusiasare. Han med sig Felix Magro innanför, vänder om mot Niklas Karlsson. Jagar kanske en hörna där ute. Avvaktande spel, dessa båda emellan. Mattias Jonsson. Finns på kort alternativ Sjölund. Där. Och så Jones Kusiasare, undanplockad av AIK försvaret. Marcus Jonsson skickar högt. Obolo och Johan Arning i en oavgjord duell. Och går till nästa också innan Dolly Johnson tar bollen. Marcus Jonsson, 90:e minuten. 1-1 i Stockholms derbyt. Tvilling derbyt. Patrik Karlsson efter en öppnande boll av Tamandi. Mats Rubart, tillbaks för Patrik Karlsson. Tre djurgårdare, 3,5 nästan emot honom. Och så når Rubart bollen vid straffområdeskanten precis. Mattias Jonsson är överallt, han får undan den bollen också. Tjernström. Det är ganska härligt att se Patrik Karlsson gå med som ytterback. Minuterna kvar och istället för att säga hemåt. Och Rubart får möjligheten! Sen Ivan Obolo nickat fram bollen med en spelförståelse som nästan är maximal i den situationen. Ja. Men Padembo Turay kan ta hand om allt. Ja, verkligen. Situationen uppstår ju. Det blir ju lite komiskt nästan när Mattias Jonsson har fått kramp. Så han kan inte komma in och skära av den här bollbanan. Även om han bara behöver ta steg in så står han handikappad och gör sitt bästa för att rädda ut muskler som har krullat upp sig. Stefan Johannessons skylt, fjärdedomarens, indikerade alltså att det är minst 3 minuter kvar att spela av derbyt. Och 1-1 och Mattias Jonsson är igång igen. Och så har Padembo Turay en fundering över om AIK ska ge tillbaks bollen efter inkastet eller inte. Och det är skett nu när Lukas Valdemarin lät Djurgårds försvaret få kontroll över bollen. Då spelar vi vidare på stopptiden i matchen. Och det blir nästan tyst på Råsunda. För första gången under 90 minuters intensivt publikvrål så blir det tyst nu när folk inser att det är stopptiden här. Och är det något av de här lagen som petar in här nu så kan det vara guldmålet i svensk fotboll det här året. Jag vet att det är 4 omgångar kvar, men 3 poängerna får ju sånt enormt, alltså sånt övermaxat värde nästan när det blir så mycket kryss i slutspurt. Ja, inte minst det självförtroende och den självkänsla man proppar sig själv fulla med och tar med sig in i de sista 3 omgångarna, eller 4 eller vad. Är det Djurgården som ska komma med ett avslutsförsök? Jones Kusiasare. Upphunden har varit på försvaret och det är vinkat svart boll. 2 minuter kvar. Och så tycker AIK-publiken att bollen slogs bort. Avsiktligt, vilket skulle varit en varning. Men Hansson låter spelet gå vidare. Obolo
nickar ner den där bollen för Mats Rubart. Det är kamp mellan 23-erna där borta. Lance Davids tappar lite balansen. Tower undan. Tamandi för AIK mot Quirinho. Inkastet bör gå till... Ja, det går i alla fall till AIK. Det tycker som Tamandi var på den där bollen. Tycker i alla fall Djurgårdspubliken. Men nu tappar Tamandi garanterat ut bollen. Och då är det Djurgårdsboll. Med 1 minut och 10 sekunder kvar. John Tower. Tamandi bröstar ner den där för Dooley Johnson. Tamandi spelar vidare, liggande. Säger Hansson, men han hade tänkt låsa frispark. Och jag undrar om inte AIK heller hade velat haft det. Nu går bollen till inkast för AIK. Och Tamandi fick ett smäll, en smäll i ryggslutet. Och då kommer det bli ytterligare stopptid. Domaren räcker fram vänsternäven till Tamandi och hjälper honom upp. Hansson från Holmsjö gör det på ett litet led också. Ja, Hansson känner nog på sig att han gav ju så att säga fördel, men fördelen var ingenting värd. Och så kan det vara gentilt och bra av en domare att kunna gå fram och hjälpa en spelare upp. Patrik Karlsson förbi Obolo, inspark för Djurgården och de sista sekunderna i matchen är på väg att rinna ifrån dem. 1-1 tycks det bli i Stockholmsderbyt. Djurgården i sånt fall 37 poäng. Kalmar FF 36, liksom AIK. Och Elfsborg 35. IFK Göteborg imorgon i händelse av seger. Nya serieledare. Det är en hälsning till Göteborgsderbyt imorgon. Ja, den mot Turaj. Det är inte slut ännu. Klockan är på 93 och där blåser Martin Hansson från Holmsjö av Stockholmsderbyt. Det blir 1-1. Sen Quirinho gett Djurgården ledningen efter en sprinterinsats. Helt fri, alldeles iskall. Och AIK sen utjämnat. Sen Ivan Obolo hoppat över bollen och Lukas Valdemarin svarat för 1-1-målet. En match där jag tycker som sagt har sett igenom hela över 90 minuter av AIK varit det lag som har i större utsträckning fört spelet, i större utsträckning flyttat upp fler spelare. Och på så sätt genom egna initiativ skapat sina lägen. Djurgården har spelat ett smart försvarsspel och ställt om kvickt och rappt. Och det var det som gav 1-0-målet och egentligen en situation som var perfekt för Djurgården. De gillade det läget, men AIK lyckades brotta sig tillbaka. Och ska vi ta och kika sett över chanserna så kan vi nog konstatera att 1-1 är ett rättvist resultat, även om jag hellre hade sett 2-2. Nu är det Arno Company. Ja, visst blev publikfesten också lite av en fotbollsfest i andra halvlek. Ja, i förhållande till intensitet, till vilja, till ska vi säga, kraft. Men finessen tycker jag ändå totalt sett försvann från den här matchen. Men det kanske inte är så mycket man kan säga om det. För det står det väldigt mycket på spel. Vi väntade oss direkt av det här derby. Nej, det var ju inte det. Sen kan man alltid hoppas på det. Men det är ett rättvist resultat tycker jag också. Precis som kommentatorerna pratade om. Jag tycker att de hade sina olika perioder där det kändes som att de var på väg att ta över. Men totalt sett så känns ett kryss helt rätt. Håller du med, Marcus? Ja, det gör jag. Tycker det är en kul andra halvlek att titta på. Det känns ju som när Djurgården gör sitt mål. De håller på att ta över matchen. Sen får AIK målet och då känns det som de tar över matchen lite. Så jag håller med. Det är rättvist resultat tycker jag. Ja, ingen direkt överraskning i årets allsvenska att det blev oavgjort i den här matchen. Frågan är ju vad tränarna säger efteråt, Rickard Nordling till exempel. Ja, det ska vi passa på att ta reda på nu. Rickard, hur analyserar du den här matchen 1-1 alltså till slut? Ja, det är ruggigt tätt inpå för att vara så där helt konkret, men jag tycker vi har ett stort bollinnehav i alla fall och sen önskar man väl att vi omsätter det i mer chanser och så. Men det är svårt för att se att de har en bra backlinje. Så att okej okay att komma tillbaka när vi ligger under med ett mål som vi får lära oss av helt klart. Att ändå vi kommer tillbaka i såna här matcher när det gäller så mycket. Finns något tydligt och tycker ni borde gjort annorlunda just för att kunna skapa mer av det här bollinnehavet? Ja, det är det vi hela tiden försöker att jobba på. Att det leder oss ofta fram till sista tredjedel och det är just där som vi behöver bli väldigt skickliga så att det inte är spel för galleriet utan att det är effektivt också. Hur oroad han blir då just nu? Djurgården är det 1-0 och ni inte skapade några riktigt heta chanser. Ja, man vet ju alltid så länge
vi har riktigt bra forward, så var synd att Mendes gick sönder direkt. Vi vill ha mycket utmana på kanterna. Nu gjorde Marcus det i och för sig jättebra när han kom in också, men det kändes som att vi var farliga och man behöver någon chans, eller man får alltid någon chans, och då vet vi att de är vassa som fasen där fram. Hur känns en poäng så här efteråt? Ja, det är oerhört viktigt att inte förlora den här som det varit, men det är klart att det är bra, hade varit bra att vinna. Tack så mycket. Tack. Rickard Norling alltså, tränare i AIK. Då ska vi höra med Diton i Djurgården. Här kommer han på den här sidan, Sigge Jonsson. En poäng, vad säger du om det? Ja, positivt att vi tar ledningen. Det är lite surt att vi inte kan hålla ledningen och ta tre poäng här. Men det här poängen kan bli väldigt fullt. Vad beror det på att ni inte lyckas hålla det och att AIK kan komma tillbaks? Nej, jag måste se situationen igen. Hur det blir av att vi släpper in så enkelt målen, att han står helt fri. Får vi se. Din analys av matchen då, över två halvvekar, hur lyder den? Ja, så där. Vi gör ju inte vår bästa match, men det är starkt och visar mot ett bra lag, men vi kan ju hålla i bollen mycket bättre sätt. Blir lite bättre i andra, men fortfarande kan vi hålla lite i bollen och rulla bollen på ett bättre sätt. Varför lyckas inget lag sy ihop det här? Nu tar ni en poäng då och fortsätter i serien. Men nu är ni i Göteborg, öppet mål här. Jag har ju sagt hela tiden att det kommer att bli spännande hela vägen. Men det är starkt för oss. Vi har ju tagit 4 poäng mot dem. Topplagarna och som Elfsborg och nu AIK, och nu är det fokusering som börjar inför matchen på lördag mot mina gamla kompisar i Örebro. Tack så mycket. Tack så mycket. Sigge Jonsson alltså, och det var allt jag hade bjuda på i tränare.